Vilken är den totala prishöjningen i procent? och Eftersom att vi redan vet då den totala förändringsfaktorn som är 1,26 så kan vi titta på hur stor den totala prishöjningen är. En förändringsfaktor som är 1,26 gör jag om till procent så är det 126 procent. och Så tar jag de här 126 procenten och subtraherar med 100 procent. Så då får jag 26 procent och där har vi prisökningen i procent. Så svar, en ökning med 26 procent.